Sådär. Vi ska gå igenom komplexa ekvationer idag. Det är dock inte alla komplexa ekvationer. Vissa har ni stött på tidigare. Till exempel när vi har löst någon andra grås ekvation med PQ-formen. Och så har vi fått komplexa svar. Ett annat exempel på det, om vi bara tar det här nästan grundexemplet för hur vi definierar imaginära tal. Så kommer ju z vara plus minus roten i minus 1. Det vill säga plus minus i. De här två talen, plus och minus i, den ligger ju där och där. Och vi ska faktiskt se att den här vinkeln på pi emellan, eller 180 grader emellan, faktiskt har betydelse på något sätt. Men vi kan notera det nu bara att de ligger där och de har 180 grader emellan sig. Vi ska studera den här ekvationen lite närmare. Z upphöjt till n är lika med tal a. Det här är ju ett specialfall där n är 2 och a är minus 1. Vi ska låta a kunna vara vilket komplext tal som helst. Och n är ett heltal. Om vi bara börjar med att fundera lite vidare på här hur det här skulle kunna te sig. Så tar vi till exempel z upphöjt till 3 är lika med minus 1. Då vet vi att det finns en reell lösning som är minus 1. För minus 1 upphöjt till 3 är minus 1. Men vi vet också från tidigare att om vi har en ekvation där variabeln är upphöjt till 3. Alltså en tredjegradsekvation. Så kan det finnas tre lösningar. Och vi vet också med de Moivres formel från förra gången att z upphöjt i n var lika med beloppet av z upphöjt i n gånger cosinus för argumentet gånger n i sinus för argumentet gånger n. Så, vad tyder det här på då? Jo, finns det något komplext tal z som nu tar upphöjt i 3 så blir det minus 1. Och då kan man ju tänka så här, att vi vet att varje gång vi multiplicerar ett komplext tal med ett annat så lägger vi ihop vinklarna. Och vi vet att minus 1, det ligger där. Och ett varv kan ju delas in i 360 graders vinklar. Så om vi tar ett komplext tal som har argumentet 60 grader, eller pi tredjedelar, multiplicerar vi det med sig själv så får det 2 pi tredjedelar och multiplicerar vi en gång till så får vi 3 pi tredjedelar eller pi. Det vill säga att det blir ett negativt reellt tal. Om vi nu på något smart sätt här kunde hitta så att absolutbeloppet av det här talet blir 1. Då händer ju det att när vi multiplicerar beloppet tas ju upphöjt i 3 om vi upphöjer med 3. Och 1 upphöjt i 3 är ju 1. Så det skulle faktiskt kunna gå att vi hittar något tal som ligger typ där någonstans med beloppet 1, vinkeln 60 grader eller pi. Om vi multiplicerar det med sig själv en gång så blir beloppet fortfarande 1, fast vi vrider det 60 grader. Multiplicerar vi igen så får vi vrida med 60 grader och så hamnar det på minus 1. Så det verkar i alla fall finnas en till lösning. Och vi ska försöka hitta den tredje lösningen också. Och vi ska försöka göra det här någorlunda strukturerat nu. Vi ska använda oss av den här formen. Så vi börjar med att vi skriver z då. Vi ska lösa den där ekvationen z upp till 3 lika med minus 1. Om vi börjar med att skriva om z så här helt generellt. Och i vårat fall så skriver vi om den så vi sätter in våran trea på rätt plats. Men vi vet att det här ska vara lika med minus 1. Och då är det inte så lätt att ta ut de olika delarna. Men förrän vi skriver om minus 1 till polär form. Och då är det ju så att minus 1, det har argumentet pi eller 180 grader. Och det har absolutbeloppet. Avståndet 1 till origa. Så vi kan skriva det som 1 gånger cosinus pi plus isinus pi. Sådär. Och så kan vi då
formulerar det här. På sitt, som vi har sett förut så har vi ju sett att komplex eller realdel på ena sidan av en ekvation måste vara realdelen på andra sidan. Och imaginärdelen måste vara lika med imaginärdelen på andra sidan. Och i det här fallet kan vi göra så att vi kan anpassa oss att vi ser till att beloppet är samma och argumentet är detsamma. Det innebär att vi får först den här ekvationen att r upphöjt till 3 ska vara lika med 1. Det måste ge att r är lika med 1. Det finns inget annat tal som blir det där. Något reellt tal. Och sen så får vi sätta cosinus 3v till cosinus pi för att kunna lösa det. Och så tar vi arccos på båda sidorna. Då får vi 3v. Och så får vi också att cosinus blir, eller att vinkeln där blir plus minus pi, eftersom det är cosinus, plus n gånger 2 pi. Och vad finner vi då då? Att argumentet blir då plus minus pi tredjedelar plus n gånger 2 pi tredjedelar. Pi tredjedelar, det är 60 grader. Det är den där vinkeln ungefär. Och n gånger 2 pi tredjedelar. Då ska vi säga 2 pi, det är ett helt varv. Och ett tredjedel blir ett tredjedels varv. Så med andra ord så skulle det där vara en lösning också. Argument som är 180 grader, då vet vi redan att minus 1 är en lösning till den här ekvationen. Om vi sätter in minus 1 så är det en lösning. Men vi kan också ta den där vinkeln som ligger någonstans där. Pi tredjedelar plus 4 pi tredjedelar. Det kommer vara det där argumentet. Som vet inte riktigt vart det ligger än. Så lösningen på det här då. Är att komplexa talet z har absolut beloppet 1. Det vill säga att vi ska gå 1 från origo. Det kanske hamnar där någonstans. Och i första fallet så hamnar vi där. Sen ser vi att lägger vi till ytterligare 2 pi tredjedelar. Så hamnar vi tillbaks på den första lösningen igen. Det är ju ett tredjedels varv mellan de där två om jag har ritat det korrekt. Och då hamnar vi alltså tillbaks. Så det finns bara tre lösningar i det här fallet. Den första lösningen, antingen vi börjar där eller där. Vi går ett halvt, tredjedels varv framåt. Ett tredjedels varv framåt igen. Och ett tredjedels varv framåt igen. Då kommer vi tillbaks till samma. Så det finns tre lösningar. Och de är ju då cosinus pi tredjedelar plus n gånger 2 pi tredjedelar plus i sinus pi tredjedelar gånger n gånger 2 pi tredjedelar. Så där kan vi uttrycka det. Eller så svarar vi med z1. Det är lika med den där lösningen. Det har ingen betydelse vilken som är vilken. Men den är 1 gånger cosinus pi tredjedelar plus i sinus pi tredjedelar. Och så svarar vi med z2. Och den är, jag skriver inte ut detta längre. Cosinus pi tredjedelar plus 2 pi tredjedelar. Vi låter alltså n vara 1. Då blir det bara pi. Och sen så får vi i sinus pi också. Och den tredje lösningen får vi när vi lägger till 2 pi tredjedelar igen. Det vill säga att då får vi 5 cosinus av 5 pi tredjedelar plus i sinus av 5 pi tredjedelar. Så den ligger alltså utspridda så här på en cirkel. Med radien 1 och de ligger jämnt fördelade med ett tredjedels varv emellan. Vi kan lösa ett exempel till. Eller lösa en uppgift till. Vi kan ta till exempel detta då. Vi tar z upphöjt till 5
är lika med, ska vi hitta på för något fantastiskt skojigt då då. Vi tar 32i. Då går ju metoden till så här att vi skriver z på en populär form. Vi vet inte vad z är för ett tal. Så det betyder att vi får nöja oss med att skriva det som r som absolut beloppet till z. Och så upphöjs det i 5, så måste det även vara 5 där enligt de Moivres formel. Sen så skriver vi allmänt med en vinkel, och eftersom det är upphöjt till 5 så multiplicerar vi vinkeln, eller argumentet, med 5. På båda ställena. Sen skriver vi om den andra i polär form. Och talet i, det har argumentet 90 grader eller pi halva och beloppet 32. Så det kommer bli cosinus av pi halva plus i sinus av pi halva. Sådär. Och då får vi återigen två ekvationer. En ekvation för beloppet och en ekvation för argumentet, kan man säga. Och vi kan antingen använda oss av cosinus 5v är cosinus pi halva, eller att sinus 5v är sinus pi halva. Vi kommer få samma lösningar på dem. Vi kan direkt avgöra här att r kommer vara femte roten ur 32. Och det är 2. Jag skriver inom parentes här bara. Femte roten ur 32. Eller om man nu vill tänka det som 32 uppe till en femtedel. Sen så löser vi den andra ekvationen. Cosinus 5v är lika med cosinus pi halva. Och så tar vi arccos på båda sidorna. Och då får vi 5v är lika med plus minus pi halva. Plus n gånger 2 pi. Vi löser ut v, eller argumentet. Och då får vi plus minus pi tiondelar om man delar med 10. Plus n gånger 2 pi delat på 5. Ja. Och vi ska nu försöka svara på något vettigt sätt. Så jag tar in ett litet koordinatsystem här. Så jag kan få plats med allt på samma. Det gick. Då ser vi att pi tiondelar. Pi är 180 grader ungefär. Så för att få en uppfattning om det, så är det ungefär 20 grader. Så det ligger ju någonstans längs en sån där linje. Vi vet att avståndet ska vara 2. Så det kan ju vara vettigt att tänka att det ligger ungefär där. Avståndet ska vara 2. Och så får vi tänka så här nu också, att vi ska sen rotera den lösningen ett femtedels varv. Och ett femtedels varv, det är ju som att dela in eller 360 i 5 delar, och det blir väl 72 grader om jag inte minns fel. Så vad händer då? Då kommer vi få 18 grader plus 72. Eller om vi ser det som så här. Pi tiondelar och sen så 4 pi tiondelar. Det blir 5 pi tiondelar. Och det är ju faktiskt pi halva. Så nästa lösning kommer vara där. Sen så vrider vi återigen ett femtedels varv. Då kommer vi hamna någonstans här borta. Och sen så vrider vi ett femtedels varv igen. Då kommer vi hamna någonstans. Kommer det bli då? Någonstans där nere. Och sen så ett femtedels varv igen. Så kommer vi hamna där. Blir det jämna femtedelar ungefär. Nej, inte riktigt va? Det ska i alla fall vara utspritt snyggt och fint till 5 lika stora delar. Där det hela tiden är en femtedels varv mellan alla lösningarna. Och alla lösningar ligger på avståndet 2 i det här fallet från Origo. Jag har inte svarat så himla snyggt här. Men vi kan se igen när vi går ytterligare ett femtedels varv. Så kommer vi tillbaks till där vi var på första lösningen. Men jag tar väl mödan och svarar på ett snyggt sätt också. Det blir så 2 gånger cosinus 5 gånger
pi tiondelar plus 1 gånger 2 pi femtedelar. Ingen femma där, förlåt mig. Själva sätet så ska vi inte blanda in en femma där, utan det var ju när vi upphöjde i 5 plus i sinus pi tiondelar plus 1 gånger 2 pi femtedelar. Det är lösningen. Och de lösningarna ser ut så där. En annan grej som jag kanske missade att ta upp var, varför tog jag inte med minus pi tiondelar? Men det är den som ligger där. Och den kommer ju ändå med när vi går varvet runt. Ja. Känn in den vackra matematiken i det här fallet. Och vi tar upp och diskuterar det här på lektionen. Tackar.